Här kommer musiken. Lycka till! Passar på att välkomna andra heatet som består av 132, 133, 134, 136, 137 och 138. Här kommer det musik. Lycka till! Nästa hit som består av 139, 140, 141, 142, 143, 144. Musik igen, lycka till! Stop.
Kan vi få vinna då? 153, det är ett namn. Ja, tack för det. Här kommer det musik, lycka till. Femte hitet kommer här 154, 155, 156, 157, 158 och 159. Jag hade 6 nya par. Musik kommer här. Lycka till. Nästa hit kommer 160, 161, 162, 163 och 164. Det är 5 stycken par i den här videon. Kommer musik, lycka till.
166, 167, 168 och 169. Nu blir det lite musik. Säg lycka till.